Brukar du se vad som händer runt omkring dig? Har du någon gång sett att någon blivit orättvist behandlad eller varit i fara? På ditt jobb, i skolmatsalen, på träningen, på gatan, på tågperrongen? Att våga ingripa i sådana situationer och stoppa kränkningar och orättvist behandling eller att hjälpa någon som behöver, det kallas civilkurage. Antropologen och religionsvetaren Brian Palmer, han definierar civilkurage så här. Att ta risker för personer utanför den egna familjen och vänkretsen eller för en gemensam sak som demokrati. Civilkurage, det är att visa mod utan att du vinner på det personligen. De flesta av oss har upplevt känslan någon gång att vi borde ha gjort någon men inte vågade. Forskning visar också att ju fler personer det finns på en plats, desto mindre chans att någon faktiskt ingriper. Vi väntar ofta på att någon annan ska göra något, även om vi kanske vill agera. Men forskning visar också att om en person väl börjar ingripa så följer andra efter. Och det går att öva på civilkurage. Det går att öva på att vara modig. Här är våra 5 bästa tips. Bygg upp en handlingsberedskap. Träna med dina vänner på situationer ni har sett eller varit med om. Både sådana där ni har ingripit och där ni inte gjorde något. Spela upp scener och testa olika sätt att stoppa situationen. När det väl händer något, tänk på din kroppshållning och röst. Var tydlig. Ta hjälp av andra, är möjligt. Det behöver inte bli perfekt. Gör alltid något.